skulle vara. Swedish Air Force. Historic. Ja, det var det. Det var fan vad som... Dokument. RS Victor. Hörrni, då är det så att säga här att vi har ju ombaserat till Gurata. För att komma åt bra mål här nu. Så vi ska träna flankanfall rote med raketer. Och om vi tittar på hur det här nu ser ut lite grann. Så här är varven. Start och Gurata. Det är ett varv i norr som går i vänster. 1, 2, 3, 4 och målet på M5. Och så finns det ett varv i söder som ligger 6, 7, 8 med målet på 9. Så att när vi laddar in datastaven så får vi ju bägge varven. Och så får vi själva lägga in en nia då på B9 respektive B5. Så får vi dem till mål. Det är inte helt nödvändigt, men det är bra att vänja sig vid det. Radiomässigt så ligger målchefen på kanal 1 här uppe på det norra målet och kanal 2 på det södra. Och i varje brytpunkt så ligger en jagare. Det underlättar lite grann att visa sig när man ligger och kör i varvet att man har någon fast punkt och inte bara behöver gå på SIT hela tiden. Och flottan att göra också. Ja. Och de är förankrade på plats så de ligger stilla. Och de är vänligt sinnade. Det visar sig att det är ganska bra om ettorna ligger med EPR 1-8 i själva varvet. Det ger en Mach 07 ungefär 72 någonting. Vi har inte så mycket last. Sen när man svänger på sista brytpunkten här, 4 och 8 och går rakt in. Så tänd upp som ettor zon 1 lite gärna axa till 0-8. 0-8-1. Ett någonting. Och så släck ner. Men ligg inte på max släckt sen. För då blir det svårt för tvåan utan dra av. Man håller utan vidare 0,8 med 1,95 eller något sånt där. Dra av så ni kommer under 2,0. Så att hjälper tvåan lite grann. Det är inte så det är helt tankigt med farten där. Men runt 0,8 brukar man alltid ha. Lite grann. 200 meter någonstans, 300 kanske i varvet. Och sen får ni gå på så mycket lägsta ni har lust in mot målet. Och här uppe i norr, då blir det ju en utsväng. Vi använder ju avstånd 15. Avstånd 15, sväng ut 10-15 grader. Det är en väldigt mjuk utsväng. Vi ska kika hur det ser ut sen. Ta upp avstånd 8. Mjukt och fint. Och här nere i söder så blir det utsväng åt motsatt håll naturligtvis. Vi kan kika på, jag vet inte om jag kan trycka där. Jo, här kommer målen, ja. Målen, det är rökaggregat som står i varje ända. Och däremellan finns det 4 mål. Det är likadant på alla ställen. Så här ser målen ut numera. Det är en bränsledunk och så ovanpå den så står det 16 stycken bilar. Så de är lite lättare att se nu än vad de har varit tidigare. Och träffar man utan någon anledning i den här burken, då blir det mycket bränder. Visst. Det är inte så vanligt att man träffar med en enda raket. För det är det vi kommer att skjuta. Då kan vi ta nästa så ser vi. Så här ser laddningen ut. Och de är färdigladdade flygplanen. De står laddade men inte startade. Så det är en raketkapsel sitter på 5:an här inne och en störkapsel som motvikt på andra sidan. Och det är bara för att ha som motvikt. Och det här är ju för att fingera övningsraketen när vi sköt. Då hade vi 2 kapslar på kärran och då gick det 3 i varje kapsel. Det gick alltså en liten 6 och 3 varje gång vi tryckte, men det får simulera det tycker jag. Men den sitter inte på balk 6 där, ursäkta Stellan, eller borde den inte sitta ett hack ut eller? Nej, det är för att jämna ut. Okej, okay, den väger så pass. Den ger mera. Den väger motstånd. Så pass mycket mer. Ja, den väger inte så mycket mer direkt, men den ger mycket motstånd i förhållande till okay. Störkapseln som är mycket mera strömlinjeformad. Det är därför den sitter så. Mm. Lite udda. Men det är liksom för att simulera övningsraketer helt enkelt.
Och så att vi kanske inte slår sönder målen helt och hållet. Då kommer de att försvinna för oss. Vi ska ta och kika sen på en liten tackvio här, ska ni få se. Vi ska ta och flytta fram den här. Bra bit. Elias som ligger tvåa till mig här. Vi tar den där, så verkar bra. Så där kan vi ta den. Se var vi är. Här är vi. Jag speedar upp det. Vi kommer mot sista brytpunkten för målet här i det nolla valvet då, och styr upp ner mot och axlar upp. Och här är den vilsekommen själ. Ja, det är jag. Johan 34. Jag som var ensam och skjuter. Ja. Och här kommer utsvängen på 15 mjukt och städat. Och vi ser att han ligger på en 400-500 fot, det är ju liksom en, man ska ju ligga på en 150 meter någonting så där, 150-200, det är inte så. Bara man inte ligger för tajt. För blir det träffar ettan så stryker tvåan med om man ligger för tajt, och det är inte meningen. Nu går det realtid och då kommer upptagningen borta. Tänkte vi kan kika på den bakifrån. Mjuk upptagning, den, vi kan titta sen hur det ser ut inne från mitt flygplan också. Det är 2,5-3G bara i upptagningen. För att siktet. Och nu kommer rollen. Och då flyger han förband som ni ser hela vägen. Hela vägen. Han fångar inte sitt mål förrän upp, där upprollningen. Då fångar han målet. Han litar på att ettan går in. Och då skjuter man samtidigt. Och sen gäller det att titta direkt till vänster. Så man får ta på rotorchefen och försvinner därifrån. Så ligg inte kvar. Skjut inte sent. Utan fånga målet. Under upprollningen där så att säga. Vi kan kika på värdena, hur det ser ut ifrån mitt flygplan här. Här ligger vi under utsvängen. Titta på de här värdena. Här är ju G Mach 082. Här är alfa. Och det är inte speciellt mycket normalt. 2,5-3G max under upptagningen. Och upp emot mellan 20 och 30 grader någonstans. Vi ska titta sen på en annan film som visar siktet. Och det ser inte speciellt mycket. Det är för att spara siktet i det sättet. Och här kommer rollen. Samma sak, väldigt mjukt på toppen. Hela vägen ner. Och sen kan man göra en ganska snabb upprollning när man väl är nere på målet. För det spelar ingen roll om man rollar snabbt. Sen kommer pilarna och direkt säkra och dra åt vänster, och då blir det mycket mera 5-6G i undanmanövern. Vi stoppar den där. Vi kan även kika faktiskt från Elias sida här. Här har vi honom. Här kommer den nu ifrån tvåans SI. Är han med då förresten, Elias? Ja, ja. Ja, det är det, ja. Jag tänkte säga att du flyger så jävla bra som två. Ja. Så här får du ta åt dig. Ja, verkligen. Ja, det beror på att ettan flyger så bra förstås. Men precis. Jag vill inte säga det. Här kommer upptagningen. Det är så att han flyger. Han följer bara mig upp här. Hela vägen. Och så gäller det hänga med. Förbandsflygning hela vägen, även här. Se till att man ligger med. Ner oss så kommer rollen, och då fångar han sitt mål och så justerar han lite grann här. Snabbt, och det stack nästan samtidigt. Och så titta på åt vänster, där som förbandschefen normalt är någonstans. Och sen gäller det att fånga honom och hänga med. Smart att man kan se från de olika kärorna, så är tack för. Ja visst. Det är riktigt. Sen har jag en liten film här. Kan tittas. Den här, den är väldigt kort. Jag visar först hur siktet ser ut med bomber. Det har ni gjort några gånger. Det siktet är ju riktigt så att säga. Så här ska det se ut. Här ser ni upptagningen. Vi kan titta. Flit visar ju 10, 20. Och så den grövre strecket, om ni har tänkt på. Det är 30 graders vinkeln. 45 och så vidare. Så här ligger vi på 25 grader ungefär. Tittar ni på målet, rollar mjukt och städat.
Och siktet ska bäras åt på det viset. Det ska vara en prick stanna där. Det där är ju då databasens eller navsystemets uppfattning var målet ligger. Och det beror på att jag har fällt en gång förut där målet brinner. Och då visar det sig att i DCS så tar han det läget och sparar. Det där är radarlåsningen. Det andra är bara lite hjälplinjer än så länge. På, där kom osäkringen. Då försvinner den där ringen. Och sen går det fort. Där kommer tidslinjen. Och sen minskar den. När den kommer hit in så blinkar den. Och då har man större delen av fällkriterierna uppfyllda. När den börjar blinka. Men de är inte 100% för en vinge ut kommer, och det kommer efter 1,5 sekund. Och sen har man en halv sekund från vinge ut till de här varningsstolparna kommer. Men vi fällde normalt på vinge ut. Alltså. Och där kommer vinge ut. Och i verkligheten här så kommer det normalt en ring här uppe, men det hinner man nästan inte se i DCS. Så bomberna går, det lyfter man upp i den där ringen, för det är den som gör om det blåser från höger så kommer ringen här. Blåser från vänster så kommer den här borta. Det är det som gör att man håller upp för vinden. Men i DCS så sticker ju bomberna i stort sett samtidigt. Vi kan backa och bara köra det där. Vi tar det därifrån så titta på raketsiktet sen. Så här ser det ut i realtid. Blinkande, pang, skjut, upptagning. Och så sticker. Och sen blir det en nedgång. Om du skjuter på medan det blinkar så att säga innan vinge ut? Nej, jag skjuter normalt på vinge ut. Eller när jag fäller bomber skjuter jag på vinge ut. Okej. Du kan skjuta på blinkaren om du vill. Det är klart, hade vi full nu, vi sköt ju sällan full serie. Alltså. Det tar ju lite tag för alla bomber att falla. Mm. I verkligheten så då sköt vi ofta på vinge ut bara för att hela serien skulle hinna trilla av. Så att, men det gör ni som vill. Jag brukar skjuta på vinge ut. Men nu ska vi titta på det andra eländet så att säga. Det här siktet. Nu är det raketer. Och då kan vi se att det kommer samma sak. Titta ner på målet. Mjuk neddragning. Nu drar... jobbar jag väldigt försiktigt med det här siktet. Se vad som händer här. Så fort den pekar ner mot marken så kommer vingen ut direkt och så börjar den här linjen och krångla till. Och så här ska det alltså inte se ut helt enkelt. Se. Jag är ännu inte osäkrat. Där kom osäkringen. Och sen börjar jag alltihopa blinka som ni ser och då skjuter jag normalt numera. Jag använder det som skjut där. Säkrar och sticker. Det är det enda vettiga jag har sett som man kan göra med det här siktet just nu. Drar man för hårt här uppe då kommer det ju hoppa och konstra något otroligt. Så gå mjukt och fint. Och här ser ni också att det här vi pratade om, att dra ner den här pricken lite nedanför målet och så kom upp på målet. Så man inte landar där och måste byta sig ner. Och sen blir inget där och så skjuter man helt enkelt på det blinkande. Enkelt. Ja, det är sånt så svårt ut. Nej, skitenkelt. Vi gör så här sen i själva varvet att vi gör 3 anfall tycker jag med roten och sen byter rotechef. Så får den andra leda roten. Vänta, jag ska bara gå och släppa ut katten här bara. Ska jag uppnå dig? och så får den andra leda i 3 anfall. Så får ni göra bägge delarna. Och vi använder bana 15. Det är alltså vi startar och landar inifrån land. Bana 15. Och när ni sen är färdiga på målet så är det liksom bara att gå rätt ner över plats, bryta vänster, dela upp rotarna och så landa i ett vänstervarv. Radion har vi sagt att det ska vi testa att köra med SRS:en. När vi laddar in,
flygplanen så kommer radion att stå på allmän om ni tittar på kanalen. Kanal 10 finns ju helt enkelt inte. Men vi låter den stå på allmän och sen använder vi alltså tornet ligger på kanal Adam. Adam är alltid tornfrekvensen. Så då använder vi tornet när vi startar upp och likadant när vi lämnar varvet så går vi över på Adam. Och sen ligger det några varvet upp på kanal 1 och det södra på kanal 2, de här specialkanalerna. Så, och sen anmäler vi i varven tycker jag vi anmäler när vi anfaller, alltså Viktor 11 anfaller. Behöver ni sen separera så det blir svårt i varvet så kan ni naturligtvis säga till. Ja, Viktor 11 kan du tala om när du passerar B till exempel. För att man får, så man får upp avståndet lite grann. Mm. Det borde fungera. Och sen struntar vi. Sen tycker jag vi mutar Discorden. Och fuskar inte, det är så pass enkelt så vi borde kunna använda radion på rätt sätt. Och när vi sedan har landat efter första passet, då kan alla parkera på linjen. För det finns platser. Och sen ses vi här tycker jag i ordersalen mellan passen ifall det är någon som behöver ha någon mera information. Och är det så, sen så, det kommer ni se när ni loggar in här. Att jag försökte namna flygplanen från 1 till 20 så att säga, men det går inte riktigt. Utan det finns en grupp, fyra flygplan som heter röd 1 och en som heter röd 2. Och de står på plattan. Röd 3, röd 4. Står uppe i vänen. Men som sagt, alltså när vi har gjort första passet så kan vi parkera på plattan allihopa. Det får vi plats. Mm. Det får vi plats 18 flygplan tror jag på. Eller minst 17. Mm. Och är det sen någon som havererar eller slås under ett flygplan eller någonting i landningen eller så. Så det finns fyra flygplan som heter reserv. De kallas reserv när kommunicerar eller loggar in. Ta ett av dem, för då är det säkert att ni hamnar uppe i vänen så att ni inte spånar på någon som har parkerat där nere på linjen. Så kan vi undvika det förhoppningsvis. Det är inte praktiskt bara. Mm. Och SRS:en där använder vi Nosigs SRS, eller? Ja, jag tycker att koppla upp Nosig SRS. Den har varit uppe. Ja, för den flyter ju inte automatiskt nu när vi går in på din server eller din maskin. Nej, jag har ju ingen sån. Jag vet inte om alla har sparat IPN till Nosig som ni är. Det kan vi tacka in gemensamt sen i så fall, va? Ja, jag kan lägga den adressen i... Vad lägger vi den i? Den tar en i briefing i Viktor Röd. Ja, alla kommer inte ner i Viktor Röd. Ah, ja, sorry. Men det är väl den här 89-150-221-170-2050 va? Nej, 50-02. 50-02 däremot. På slutet. Men annars var det rätt. Det är men vi kan väl... som inte sparas automatiskt om efter kolonet. 02, det var därför jag inte kom in va? Nu ska vi se. Ja, 50-02 right. Istället så har du den. Så det stämmer annars. Ja. Och sluta på 170 va? Mm. Ja. Bryter ner min stream, hur gör det? Skulle vi ha enskilda kära fenor? Ja, har alla skinnen inlagda? Det är den frågan. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 10, 12, 13. För att... Det är ju enkelt om man så att säga vi delar in oss i ro. Benke, är ni med? Är du med ikväll? Alla Elias flyger. Ska ju inte flyga heller. Nej, Elias flyger inte, nej. Nej, men då är vi en. Jag är inte heller med. Hallå. Tjena, flyger du Benke eller? Nej, jag tänkte inte flyga. Jag har haft problem. Jag har lyssnat nu, men just nu fyrar jag igång mikrofonen av någon anledning. Nej, jag har lyssnat med, så att det är jätteintressant. Men jag flyger inte idag. Jag känner inte att jag hinner det. Vem var det mer som inte skulle flyga förutom Elias och Benke? Tefson flyger inte idag. Nej, okej. Okay. Ja, men då är vi, okay, då är vi jämna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Då är vi 5 rotar, va? Ska jag dela ut nummer? Så att, ja,
Ska vi gå på det här att vi använder Viktor skinnen? Alltså rote 11, 14, 15 och så vidare. Kan vi göra. Det låter bra. Ja. Jag har ett snabbt förslag också för tornets del här. Att om ni vet hur man gör, så hade det varit perfekt om ni kunde byta ert callsign i multiplayer. Så att ni har det numret som era kära kommer ha. Jag måste dela ut numren då. Yeah. Stellan, du tar 11. Jag tar 11, ja. Vem flyger med Stellan? Jag flyger med Stellan. 11. 11. Vem var det? Lars-Erik? Ja. Du tar 61. Kom ihåg de här siffrorna nu. Rote nummer 2. Vem är rotechef där? Nu ska vi växla sen så att det... Rote 2. Jag kan J34 kan vara rote. Ja, J34 nummer 14. Vem flyger med Uno? Velvet. Det kan jag göra. Det kan Velvet 68 tar du. Nästa rote. Ponsam. Ja, 15. Tar du. Vem flyger med Ponsam? Det kan Nino göra. Nino. Då tar du nummer 35. Check. Nästa grupp, Pakistan är det här. Du tar nummer 18. Fattat, Victor 18. Vem flyger med Pakistan? Då får bli jag. McCannan, du tar nummer 44. 44. Då ska vi se, är det någon som inte är Gallo? Då ska vi se, då flyger du med mig då. Då tar jag 24 och du tar Filip. Du kan ta nummer 57. Jag kan bara streama lite snabbt här, ska ni få se så alla är med på vad jag menar där med ni ser min skärm här nu, va? Ja. Mm. Ja, då tänker jag här uppe. När ni är inne på multiplayer så byter ni namn här. Det är bara ifall det är någon som inte har sett det. Jag tänker att ni kan, har man till exempel Victor 61, då kan man döpa sig till det där. Ja. Vad heter servern förresten? Den heter Classic. Jag har inte satt upp den ännu, men den kommer. Hade du numret och sen ja, jag på designet? Precis, jag tänker man kan, så har man sitt namn med ändå. Okay. Kan skriva callsign eller så. Mm. Men ha numret med inom brackets så vet jag direkt vem det är som ropar upp. Jajamän. Och nu de här siffrorna är ju, finns det då två versioner på ibland. Det är antingen F22 skinset eller Ängelholm skinset, så ni får välja vilket ni vill ge sig. Vi har ju egna Nosig skin för F22. Victor, ska vi skriva V35 eller ska vi skriva ut ordet Victor? Hur ska vi göra tycker ni? Nej, ja. Bara 35 inom bracket och så Det blir bra. Nu vart det förvirrande. Då får jag gå ur igen. Jag skrev Victor 11 naturligtvis. Ja, det går bra också. Ja, precis som ni känner, men det är perfekt om ni har bara en siffra där. Ja. Jag tänker att det kommer förmodligen bli lite trafik här nu kanske, för att vi har ju bara 6 raketer, så vill man sen gå flera gånger så får ni, då gör jag er inpassering igen och ni får in och landa och ladda om i så fall. Ja, just det. Vi gör ju så att vi kör det första passet och då får vi dela vilka som går i norr och söder och sen landar vi och så ses vi här i ordershallen tycker jag innan vi drar ut på nästa pass och då byter vi naturligtvis så att de som låg i norr ligger i söder. Och får den andra typen av anfall nästa gång. Yes. Och det kan vi ta uppifrån och ner där. Eller... Ja just det, vilka ska gå i vilken sektor i början? Och rotar den ena och tre i den andra eller? Mm. Ja det blir det. Men om vi tar, du satt ihop mig och Lasse, om jag går i norr till att börja med. Så får ni välja rotarna där då, hur ni vill gå. Så... Ska vi ta... Vilket av värmen är större förresten? Ja, de är ungefär likadana. Ja, men Victor är 14 då. Vem var det? 14 är jag. Då tar du också norra varvet då. Ja. Och så tar resterande ta södra varvet. Okej. Okay.
Hade det någon betydelse vilka vi spånade på då? Det hade det inte, va? När ni kommer in så ser ni att det finns röd 1 och röd 2, det är 4. De står ner på plattan, så att ni kan ju spåna inom rotarna på så sätt. Ja, det blir bara jag och Gallo som spånar utanför. Och sen de andra står uppe på i värnen. Det är mest praktiskt så. Bara. Så det, annars har det inte. Jag har spånat in som på en av röd 1 rotarna. Jag har inte släppt servern ännu. Så. Är det någon som streamar? Om bänken vill se kanske. Vad ska servern heta? Så vad ska vi leta? Den är Classic med C. C-L-A-S-S-I. Ja. C. Classic med C. Det finns inte än, va? Ja, nu kommer den. Den kommer. Den kan ta lite tag på sig. Men nu är folk inne här så den ska finnas. Jag tror jag kan släppa den, ja. Mackanan, tog du, då skulle du gå med Pakistan då, va? Så. Ja, då ska jag gå med Pakistan. Och vad ska jag ta för någon kära då? Jag tar en, jag har ställt mig på röd 1. Där sista roten på röd 1. Ja, red 1. Där är Pakistan. Skulle jag ta. Ja, då är det. Det måste ha fel nummer, kan inte stämma. Gallo. Är det, vem är det som ja, det är ProPilot. Nej, jag fick nummer 35. Ja. Via 5 finns inte. Du ska ta Filip 35. Filip 35. Om vi går tillbaka till de här röd 1, röd 2 och så vidare och sånt där. Så Stellan, du är inte inne ju. Filip 35. Jag är inne, jo. Jaha. Har du den inte eller? Nej, finns inte 35. Ta 55 då. Finns inte. Jaha, men du tänker okej. Okay. Ja, nu är jag med. Check. Du är inne. Vilken grupp var skulle jag gå i? Första eller andra gruppen där då? Andra gruppen. Tredje. Gå med mig inne. Tredje grupp, det är Pakistan. 15 ska du gå på. Okej, 15. 44. Andra gruppen, där är du. Pontsam. Bra. Fint, ett fint. Check på det här. Alltså jag blev inte klok på det här. Det börjar med Ponsan på röd 2 och sen går det neråt. Om det spelar ingen roll vilken ja, maskin du tar där. Ta en ut och kör den och bara där. Okej, okay, då är jag med på noterna. Men 44 fanns inte någonting. Om det man går in i, när man väljer sen i Ground Crew och sen men det är väl skinnet. Det är där det handlar om. Det finns inget 44. Inte 43 och 45 finns. Ja, Engelholm. 44. Jo, Filip 44 finns. Ja. Jaha, okej. Okay, då tar jag det. Ja, okej. Okay. Jag tar ju alla olika siffror som fanns nämligen. Jag förstår. Det blir bra. Filip 35 tar jag. Mm. Men hur funkar SRS här nu? För att nu, min ansluter ju inte. Nej, det gör jag. Jag trycker connect så. Du måste connecta på Nosig. Ja. Jag connectar på. Jag har Gallo. Den adressen inskriven, den vi sa innan. Mm. Gallo. Nosig. Connect. Gallo. Ja, och den kopplar. Fattar inte varför inte går. Har du rätt koder med 5002 på slutet. Ja, det har jag. 8950 221 170. 5002, ja. Trycker jag connect så den gör ju ingenting då alltså. Har de Markström och igång då? Eller? Ja, det ska de, måste man ha kärran. Ja, du måste nog ha ström på kärran så där. Koppla Markströmmen ska vi se. Ja, jag ska kolla. Är punkterna laddade ställan sa du? När ni laddar datasaven så är alltihopa laddat, men det ligger ingen M-punkt. Alltså ni får lägga 9 om ni vill på 5:an och 9:an då. 5:an ligger helt åt skogen då. Min maskin gör den där. 22 kilometer. Ja, jag laddar om då. Laddar om. Allt annat hade jag. Behöver vi ladda någonting eller ligger det klart ställan? Nej, de är laddade. Allting är färdigt så att säga. Mm.
Men du måste ändå dra i, det är ju en kallstart, så måste du ändå dra i kassetten då, 9099. Ja, ja, oh ja. Och sen ser jag att nu har inte mitt skin laddat in som det ska. Jag laddar om det, får vi se. Jag har... Nu ska vi se. Hallå! Fonsan, vilket nummer har du på din, maskin? 15, tack. Ja, 55. Ja, tack. Ja, hoppa ner i blå 1 med mig. Jag får inte min... Så, slipper vi allt det här. Vi ropar upp oss när vi är färdiga på att... Och nu är den ju uppkopplad där. Då ska vi se, har du fått igång din SRS? Var inte orolig nu, det är hur enkelt som helst där. Ja, jag ska göra radioprov med tornet. Ska vi se om det funkar. Jag ska bara räkna så jag gör rätt. Request rearming. Copy. Tornet till roten Victor Röd 24. Victor Röd 24, tornet. Roten Victor Röd 24 begär motorstart. Victor 24, ja, klart starta motorerna, bana 15 i användning och kontrollera Q för Erik. Victor Röd 24 uppfattat. Jag hänger med på det där när jag ropar upp för motorstart. Så då kan vi... då, har du fått in ditt skin förresten? Vet du vad man gör? Ja, ser du om den laddade det? Ja, men perfekt. Nummer 57, ja. Mm. Visst var det ditt nummer? Johan 68, vem är du? Ska jag hjälpa dig med motorstarten och det eller? Ja. Vem är 68? Ja. 68 var nummer 2 i rote 2. Som hör till 14. Men vad heter han? Ja, Victor 15, tornet. Victor 15, Anna-Lager Delta. Ja, nu ska vi se om de fick till. Ja, Victor 15, rot, starta motorerna. Victor 15, klart med återstart. Bana 15 i användning, QF Erik 1010. Victor 11, är du med? Nummer 68 bör vara välvet. Ja, Victor 11 är på tonfrekvensen, va? Victor 11, ja, jag hör den. Victor 11, där då? Då ska vi se här. Så fick du klart för dig hur de här waypointsna låg? Vi skulle ligga i södra varvet i alla fall. Victor 11 på tornfrekvensen. Ja, Victor 11 är på tornet. Just to confirm, Stellan, flyger vi första varvet eller södra varvet? Ja, jag skulle flyga norra varvet och Uno skulle flyga norra varvet. Det är mål 5 då alltså. Ja, det är mål 5 som är. Det går B1. Alltså, jag måste nästan kolla. Vad får du för vektor på sexan? Victor 11, hur läser du mig? Ja, Victor, jag läser det 5-5. Alltså vilken riktning? Om du slår in sexan, vad får du för riktning då i kärnan? Åh, det tycker jag.
tornet roten Victor 11. 240. Victor 11, tack så här. Ställ upp bana 33 för start. 210 va? Eller vill ni ha 15? Bana 33, Victor 11. Ja. Då är det, vänta, jag försöker bara fatta hur det ligger. Då är det sexan, det är vår första inbrytningspunkt. Sjuan så får du någonting på 280 grader. Du får en anmälan. Och åttan får du cirka 140 grader. 14 radio check. På 22 kilometer, just det. Och målet 14, tornet har det femma. Får du, då får du målet på 9, då får den på 293 grader. Och tornet och Victor 55 radio check. Victor 55. Men du, vänta nu. Ja, men kan du, ska vi göra så? Ja, men så, okej. Okay. Okej, okay. Då var det tänkt så. Mm. Victor 68 får Victor 14, kan du höra mig? Alltså jag vet inte, ja, vi skulle gå i mot urs på södra varvet, visst. Ja, då. Och rutan Victor 11, Windcorn, bana 33, klart staden. Ja, det kan vi, det måste vi inte, för vi snackar ju med varandra nu, är du med? Okej. Men om någon frågar så har vi använt radion hela tiden. 3, 2, 1, tänd. Då ska vi se, då sticker de redan. Det är lika skönt att de får sticka så får det bli till. Ja, Victor 55, är du klar? Ja, Victor 55 önskar motorstart. Jaha, lyckas de starta fel banända nu? Startar vi igång med motorerna. Det är bara starta upp, ni behöver inte begära en motorstart. Tornet är Victor 24. Victor 24, tornet. Jag blir lite konfunderad här. Var det bana 15 i bruk eller vilken bana var det vi använde? Vi har noll vind, så jag startar de som står söderut på bana 33 och E2 på 15. Ja, men det är klart. Rutan Victor 11 lämnar mot övningsområdet switch kanal 1. Då kan du göra en anteckning om att vi kommer bryta 220 grader efter start. Ja. Då ska vi se in i cockpit igen. Då gör vi om 9 till en punkt, ja. Tornet, Victor 18, vill starta motorerna. Victor 18, klart startar upp motorerna. Och Victor 55, redo. Ja, då startar vi motorerna, det har du redan gjort. Mellan. Rot Victor 18, klart. De andra har inte begärt att få taxa till banan, va? Vem var det som ropade tornet? Det var Victor 15 ropade tornet. Ja, Victor 15 tornet. Ja, då är vi klara och taxa för start. Roten Victor 18 vill taxa till aktuell bana. Ja, roten Victor 15 klart att taxa till bana 33. Roten Victor 18 taxa till väntplats bana 33. Roten Victor 18, taxar du väntas 33. Tornet till roten Victor 24. Roten Victor 24, ja, ni har klart att taxa till väntplats för bana 15. Victor 24, klart. Spänna av den här, vad heter den? Just det, båda fällbrytarna är nedre läget, va? Annars kommer vi göra bort oss. Annars fäller du hela lasten direkt. Där står ju. Nu ska vi se, ska vi ha lite lampor på också. Jag vet inte. Laternerna brukar ställa. Tycker att vi bara ska ha. Och för folk som du är Victor 18. Bekräfta. 15. Check. Ja, det är ingenting som är i vägen här. Eller vill du testa och öva och köra bara radioanrop? Nej, vi lägger inte på den svåraste. Vilka var det som skulle ha kanal 2?
och en rute till. Jag skulle säga ett litet tips här, det är att det är ganska hög volym på radion här. Nu kan du dra ner den i scrollmenyn. Var det 55 eller? 55 tillhör 15. Roten Victor 18 släpper förbi ProPilot. Vad sa du? Antar jag du ska med Pontsan först här, eller? Repetera, säg. Jag är oklar vem som har Pontsan, vilket nummer. Nej, Pontsan jag säger radion. De 15. Pratar jättehögt. Bra. Och den kan du dra ner. Ja, Victor 44 ställer mig. Du tar i, du har, visst har du klickat toggle overlay? Och då kan du dra i det här volymbaren. 33 kom. Jajamän. Victor 15 ställer upp på 33 på start. Nu ska jag försöka flyga extremt mjukt åt dig här, Gallo, så att du inte blir stressad. Utan Victor 15, efter start, lämna vänster ut och byta till egen kanal, lämna 500 meter minus och bana 33 är klart starta. Och nu ska vi, efter starten ska vi gå över till kanal 2. Och då kommer jag ropa att vi är övergång till kanal 2. Men det är mest för att de andra ska höra att vi gör en kanalövergång. För vi ska in på samma kanal som de andra. 55 redo. Ja, då gör vi fullt. 3, 2, 1, kör. Du kan stänga av radarvarnaren också. Om du vet om du har mappat det. Spårruten Victor 18, efter start, den står ut, skifta egen kanal, lämna 500 meter minus och bana 33 klart start. Bara packa samman för att sticka. Spårruten Victor 18 startar och lämnar mot södra valvet. Välvet och Uno står kvar fortfarande. 15 skiftar kanal. Victor 44, är du klar? 44 klar. Tornet Victor 24. Victor 24, ja. Efter Victor 18 startat kan ni ställa upp på banan. Roten Victor 24 klar. 55 kommer du till kanal 2. Roten Victor 18 switchar till kanal 1 efter start. När jag sticker upp. Då kan vi line up. Så säger du bara två när du är i position. Hör du mig nu? Victor 24, efter start lämna höger ut 500 meter minus 115, klart starta. Roten Victor 24 är klart. Ja, Victor 14 allmänna. Ja, full gas. Säger du två när du är klar med full gas. 3, 2, 1, släpp. Så ska vi ju efter start här. Ja, 15, vi sjunker till 500 meter minus. Till 55 6. Tänk på båda väljarna neråt nu så vi skjuter en raket i taget. 55. Gå ner på zon 1. Tack för det. Du, jag vi fan också. Det stämmer inte med. Sexan. Vi ska gå mot sexan visst. Det är där vi ska börja.
Men kan det stämma? Vad får du för bäring till sexan? Aha, de går andra, de går mot varv. Okej, då fattar jag. Då ska vi gå... Ja, bryter. Ja, då fattar jag. Hänger du med? Nej, ja, det är ingen fara. Jag drar ordentligt. Så ligger på 1,7 här. Det är bara viktigt att vi får kontakt med de här på... Att vi ligger i varvet så att säga när vi inte går för fort eller för långsamt i varvet. Gena gärna om du ska komma ikapp. Utan Victor 24-tornet, ligger ni i södra varvet också? Taget. Tornet... ja, jag kan inte köra in i dem framför mig. Jag får ingen kontakt. Så, det du kan göra det är att dra två stoppsvängar om du känner att du... Gör en overshoot. Den blöder ju i hastighet väldigt snabbt om du. Nu ska vi se här. Ja. Vad var han sa nu? 1-9 någonting på i varvet. Hansson. Tyckte han sa. Det är Pakistan du ska flyga med. Ja, just det. Nu kommer en höger sväng. Jag har nog missat lite med radion här då. Var har vi Pakistan? Hör han på 24? Jag ligger på kanal 1 på FN 22. Okej. Okay. Tycker du jag ligger för lågt eller okej? Ska vi egentligen lämna och gå över på tvåan, vi ska se här. Trycker upp på tvåan då. Hastigheten är 71, max 71. Ser du vad de andra har för hastighet? Går jag på waypoint 8. Tar ut en tangent här bara så du vet. Jag ska kolla vad de ligger på. Ja, vi kan inte öka för att då kommer vi kapp de andra. Där. Nu kommer jag göra en skiftning till norrut på målområdet. Förstår du vad jag menar? Jag kommer ta ut 30 grader till vänster om målet. Får vi en naturlig utgång nämligen när vi har skjutit. Du ligger ju på min högra sida så du kommer skjuta på ett mål som heter höger om mig. Så du kan ta någonting som är vid den högra rökstolpen. Och vet du inte vad du ska skjuta på, då behöver du inte skjuta alls. Det är liksom... Jag ser att McKinnon han trailar ju efter ordentligt, så jag kan inte köra på för fort om man säger.
passera här. Nu går jag över till målet så jag slår in nian nu. Är du med på det? Nu dyker jag ju neråt naturligtvis så att vi får ett ordentligt anfall här. Nu går jag upp till military power så jag går upp precis innan jag tänder. Får mjuk acceleration in mot målet här. Så börjar jag ju liksom att ligga. Titta nu på avståndsmätaren. Ser att den ligger nu på, avståndsmätaren ligger på 20. Och så ska vi ställa siktet i nedre läge va, inför anfall här för mig. 20. När den börjar närma sig 12, då gör jag en offset åt vänster. Så då får du hänga med mig. Sen upptag, sväng in mot målet. Är du med på det? Så. Steg 1, MBK och så uttaget här. Nu kommer upptaget, är du med? Nej, kommer upptaget. Runt. Leta målet. Ner. Nu kommer jag lite för långt till vänster, men det går bra. Vänta på den här flickrande. Där kommer den. Ett skott. Och så bryter ganska hårt höger. Har du skjutit? Så tredje EBK ut. Då ska vi tillbaka till sektorna. Och så går jag tillbaka till military power. Och så kryper jag ner. Nu gjorde jag det medvetet på ganska hög höjd. Det är med på. Så nu ska vi öka svårighetsgraden i nästa varv. Så ska vi gå ner djupare. Så nu går jag ner djupare ner mot havet. Och så tillbaka till 1,9 någonting i EPR-tryck. ATA kallar vi det när vi flyger andra världskrigskärror. Men det är bränsletrycket in i motorn. Och där ser du ju den jagaren där borta, ser du? Och så ser du en kärra som precis har passerat dig, jagaren, ser du? Det är den kärran jag vill undvika att gå in för nära. Och nu när jag ser den här jagaren, nu slår jag över i sjuan. För att jag använder ju jagaren som måttstock. Så när jag har passerat den så ska jag göra en sväng. Nu ska jag göra, vad heter det, offseten kommer bli lite större den här gången. Här kommer svängen. Du lägger gärna på vänstersidan när vi anfaller så här. Jag upptäckte att det var fel att du låg på högersidan. Kände du det? Victor 18, 2 meter på EFA 20. För du sköt in mot min sida, kände du det? Så ska vi testa ett anfall där du ligger på vänstersidan om det känns bättre. Ja, men så kan det vara. Så får det gärna bli när man... Är du med att... Hur gick det med din rute 2 där? Är du på väg att joina med gruppen som är framför dig? Mackanan... Jaha, du har kommit efter Gallo. Då drar jag efter. Då drar jag med gasen. Eller broms och allting. Har du kontakt med Victor 44? Jag har inte kontakt än, men han håller nu på att starta upp här. Men jag testar, men du fortsätter gå med rute med honom då sen. Ja, jag går mitt enligt schema. Ja. Nu genar du över... Du genar redan nu. Är du med? Så du snäddar över båten, du tar ut en kurs till höger. Så du går på 27 någonting. Det är ett knep man gör när man kommer efter. Du har ju räknat ut redan nu vart jag kommer åka om man säger.
Så om du drar en tangent så kommer du kommer flyga en kortare bit och komma fram snabbare. Nej, du siktar framför mig. Ja. Vad är det för hastighet? Kan du? Det blir jättebra. Håll den hastigheten. Och så ser du till att, vad har du för bränsle förresten? Vad ligger bränsle? Är det 70% ungefär? Ja. Då ska vi se. Nej, det gör ingenting. Det gör ingenting. Då går du bara förbi mig. Så går du ut och så fångar du mig från andra hållet. Är du med? Så nu svänger jag in mot målet. Och när du ska fånga mig på det här sättet så kan du sikta på min högra sida. Så är du med? Så att du alltid försöker ta den kortaste biten. Vad jag än gör så försöker du ta en kortare sväng. Det är det amerikanska sättet att flyga på. Där kommer du. Nu drar jag av lite så att du lägger dig bara till vänster om mig. Är du med? Krypa lite närmare. Ja. Det bara kommer närmare. Men pass på för jag kommer ju snart att bryta ut mot dig. Är du med? Men kom du. Du är jättelångt ute. Kom närmare. Där ja. Nu kommer min offset. Så parerar och kommer emot. Är du med? Military power. Så, VBK 1. Här kommer upptaget. Mjukt upptag på EBK1. Roll in. Så. Ja, då tar jag vänstersidan. Tar du högersidan? Viktor 18, tornet. Sikta in på ett mål. Vingarna fladdrar. Där skott kommer. Och så hård upptagning till höger. Viktor 18, Viktor 44 startar från Godata just nu. Han kommer göra en högersväng och ansluter med dig. Och så military power. Perfekt. Viktor 44 ansluter. Är du med? Nej, men det gör ingenting. Ligger du med på vingen? På Viktor 18, tornet. Gå mot sexan. Du får aldrig låta det gå lång tid där och hålla på att tänka på annat. Utan gå direkt på sexan. Viktor 18 gör 3-6. För du blir hopplöst lost om du börjar tänka på vad du ska göra och det ena med det andra. Ser du? På det du hann tänka nu. Så är du efter nästan 6 kilometer. Är du med? Ja, det är ingen fara. Jag säger bara så att nu tar jag upp här, drar av mycket, vet du, mycket fart. Och så kommer jag ner här igen. Ska vi se om jag ligger någorlunda när du kommer in här. Vad är det för fart? Ja, ligg kvar på 08 och så går du mot den här båten här. Och redan nu så slår du över till nästa. Vill du leda in istället? Tycker du det är lättare?
Nej, du får inte skära in i... Du ska svänga när du har passerat över båten, inte innan. Enda anledningen till att du gjorde det förra gången, det var för att du var efter mig, är du med? Men när du gör det nu, när du är före mig, då blir du ännu mera före mig. Så... Nej, men det är ingen fara. Det är ju det här vi övar för. Så... Gör så att du... Ska vi se vart du ligger där nu. Så, och så bryter du tillbaka höger mot den båten som du ser på den högra sidan. Så bryter du hårt in där. Kommer du förlora mycket fart, är du med? Så ligger du kvar där, titta på båten och kör mot båten. Vad är det för hastighet nu? Ja, och så EBK, full spätta, 3-1 EBK. Och så säger du till när du börjar komma upp i cirka 800. Ja, då drar du av. Så du får inte gå mycket mer än 800. Är du med? Då ska vi se. Du... Så det är som tänkte de här som liksom koner som man inte får svänga innanför. Det är lite som slalom. Och så nu kommer svängen här. Vilken sida känner du att du ligger bäst på? Är det höger eller vänster sida? Vilken känner... Då ligger du på höger. Då kör vi på det. Nu drar jag farten lite grann. Så... farten... Om farten är lite lägre så är det mera förlåtande i uppsvängarna också. Ju längre, det kan låta jättekonstigt, men ju närmare man kommer sin rotechef, desto lättare är det att flyga. Du ligger så långt ute så det är jättesvårt att bedöma dels hur jag håller mina vingar och du har svårt att bedöma vart jag svänger och sådana grejer. Så närmare du kommer, desto lättare kommer du upptäcka att det är. 15 inleder anfall. Ja. Ligg på vänster. 55. Nu ser du att båten kommer, så nu kommer det komma en vänstersväng, en högersväng. Ja, nu kommer svängen här. Försöker köra mjukt och försiktigt här. Alltså det är lätt för mig att snacka, jag har flygit det här spelet i fan 15 års tid nästan. Där, nu gjorde jag en liten overshoot så jag måste bryta ut lite åt vänster sådär. Så. Jag ska bara kolla på F10 hur de andra ligger. ProPilot och Ponsum kommer där. Då ska vi se, de har just anfallit. Ja. Du tittar inte vart raketerna tar. Du tittar vart jag är. Är du med? Så nu är det 15 km kvar. Okej, är du fram då 55 så hänger jag på dig. Så nu drar jag upp gasen lite grann. Men jag kommer inte köra EBK nu mer än när jag gör upptaget. Är du med? Här kommer offsetten. Och då tar du skjuter du på vänstersidan också. Här, nu steg 1. Nu kommer det upptag. Ser målet. Och så här kommer jag in. Jag kommer skjuta på den som brinner. Där kommer vingarna. Där bryter jag ut. Och nu tar jag ju tredje stegs EBK för att komma ur. Då går vi på 6:an. Där, military power. Och så vektor 130 grader direkt. Ser du mig? Är du med? Vart ligger du nu?
Ja, det ligger ju mycket närmare där. Och då drar jag av lite också så att du... Jag passar på med farten här nu. För vi ska ju ner till 800 igen. Eller här ska vi ligga ungefär. Här, 900 km i timmen. 81,9. Du kan dutta på med en tredje stegs EBK för att bara liksom få upp lite fart. Liksom typ 2-3 sekunder bara. Nu är jag redan förberett för nästa sväng. Jag har redan lagt in waypoint 7, men jag väntar tills jag passerar båten. Börjar du få in rytmen i vad vi gör nu? Finns en metod i galenskap. Sen när jag har hittat den här båten som jag är på väg till, då kommer jag sätta in farthållaren eller autopiloten. Då ska jag räkna hur många raketer jag får. Trycker F2 och så tittar jag in i raketpodden. Jag har 3 raketer kvar, det borde du också ha. Jag kan kolla åt. Gallo har... Du har bara skjutit en raket, så du kan börna 3 raketer på nästa. Du kan börna 3 gånger, tick, tick, tick. Hur har du ställt din avtryckare? Har du Warthoggen eller vad har du för avtryckare? En sån här 1600 eller? Så har du 2 tryck på skjutknappen? Så hur gör du när du osäkrar? Jag misstänker att du har glömt det osäkra. Testa att dutta iväg 3 stycken nu, ska jag säga. Duk, duk, duk. 55 påbörjar anfall. 15. Sköt du nu eller? Ja, okej. Okay. Det säger vi inte till någon. Ja, okej. Okay. Då är det 9 som gäller, ett anfall igen. Passera in den här båten, ska vi se. Det ligger ganska bra i fart men i och för sig. Så stöter jag med lite gas bara för svängen här. Och här kommer svängen. Ska jag testa att göra ett upptag ännu tidigare för att se om det är enklare för dig. Där. Så. Är du med? Passa på osäkra redan nu. För att nu behöver du ju inte navsystemet någon mer. Du skiftar nu till anfall va? Efter för varje. Ja, nu kliver jag ut. Ordentligt, så där någonting. Ta ut lite till. Full gas. Och här kommer upptaget med första steg CBK. Mjukt upp. In över.
Och så tillbaka snabbt. Justera. Där blinkar vingen. Där kommer skottet. Och så ut. Och så drar jag av basen. Är du med? Oj, vem är det som är där? Det är inte du som är där. Ser du att vi har någon här framför oss? Ja, det är Victor 1161. Vad gör de för någonting? Ja, okej, de har skjutit upp allting. Men vi var ju sist ut, va? Så det är därför vi har lite kvar. Bränslestatus. Då fäller vi allt den här gången. Så den här gången så sätter du brytarna i uppläge. Är det tomt nu? Du har inga raketer kvar. Ja, då kan vi avbryta här. Ska vi se. Då går jag över till Helgefrekvensen. Ska vi se. Då kommer du med mig. Vänster. Och så ska vi trycka L-mål kanske. Så att vi får basen. Vill du landa enskilt eller rota? Dra ut det. Ja, vad ska vi dra ut det? Ska vi se. Svara inte. Nu ska vi se. Höger sväng. Nu leder han in oss, är du med på? Där. Han vill att vi ska ta ut basen här. 55 inleder anfall. Kan dra ner farten lite grann. Så jag ligger på 1, jag ligger på 1,3 någonting. Jatatryck, för vi kommer blöda av mycket i svängen här. Så en annan grej här med kransen. Du har slagit in L-mål i datorn, visst? Nej, jag svarar honom. Här så ser du att den här gula... Ställ ut nu. Den här gula markören kryper mot 15. Är du med? Och det är ju en markering då på att vi är på väg in mot basen på rätt vektor. Nu sköt jag över lite, sorry. Så
Så då siktar jag lite till vänster om banan. Är du med? Ligger du på vänster sida fortfarande? Och 55 påbörjar återuppläggning, ja, mot gasen. Då landar jag på vänster sida och du på höger. Har du bränslebrister? Har vi inte skjutit av alla raketer eller? Det är en kvar väl? Ja, det är rätt. Vi går ett varv till, helt rätt. Okej, okay. Nu stöttar jag med lite gas för jag vill inte under 300. Ligger du stabilt bakom mig nu? Bränsle för 25%. Gallo? Ja, 27. Ja. Nu drar vi av gasen lite grann. Det gick väl lite. Nu siktar på 300 över tröskeln någonting ungefär. Dra av gasen lite mer. Är du med? Mm. Och då har du hela högersidan så att säga till ditt förfogande. Men jag kommer stötta nu för jag vill inte under 300 här på basen. Men jag siktar på 300 men inte under 300. Är du med? Du kan aktivera reversering så att du har det i alla fall påslaget. Här drar jag av helt nu för nu vill jag ner till 300. Och så svänga upp nosen här. Och nu behöver jag bara göra en flare. Och svag reversering. Kom du med ner eller? Mm. Hur kändes det då? Stäng av reversering. Nu ska vi se. Kändes som jag smällde hjulet. Men det är bara det att den är lite bucklig den här banan tror jag. Men de klarar sig, tror jag. Nu ska vi mötas i ordersalen, men vi ska inte hoppa ur kärrorna, tror jag. Hur kändes det då? Nu ska du leda nästa gång. Nej, det är ju men det är ju bara jag som kommer flyga på dig, så det är ingen fara. Du får flyga bäst du vill, det är ju... Herregud, det är ju bara en lek. Vi försöker bli bättre bara. Det gäller ju mig också. Varje flygning vill man bli lite bättre. Nu, i och med att jag är etta då så ska jag ju taxa in först. Och nu kommer jag passera framför dig. Så ett litet tips. Om du undrar var framhjulet är någonstans när du taxar så här. Så om du tittar ut på luftintaget så ser du ju luftintaget var det börjar. Om du tittar ut till vänster och du betraktar luftintaget så är det där framhjulet är. Så vill du göra en sån här snygg stopp där du stannar på gula linjen, då tittar du till höger. Klämmas in här. Och då sa han ju ställer på linjen, sa han ju bara. Då ska vi se. Och då kommer du att få den första lediga platsen där, ser du. Efter 37 ska du in och ställa den där. Är du med? Jag lämnar en plats ledig till dig. Så ser du den gula linjen, ska du in och ställa den där vid den gula linjen. Och så nu svänger jag in här. Och då är frågan bara, jag vet inte hur han ställer har ställt sig med framhjulet. Jag ska sedan återgå mot basen. Ta det lite försiktigt in bara. Jag undrar om han ställer sig för den vita linjen. Sånt där. Jag ska tjuvtitta lite grann på han, ska jag se vad han slår. Genom tjuvtitta, det gör man ju att man går ut i kartan, klickar på den man vill titta på, sen klickar man F2. Ja, han står precis över vita linjen, så då gör vi också det. Så det, jag står bra där jag står. Är du med på? Vänta, jag ska kolla. Jag kanske såg på fel kärna. Nej, han står...
fram till den vita linjen och sen nästa svarta linje. Hänger med på vad jag menar? Så, där, och så låser jag på handbromsen där. Så du kan rulla fram, ska jag säga stopp. Rulla försiktigt framåt, så säger jag stopp. Ja, försiktigt, försiktigt. Snart, snart, snart. Där! Stopp, stopp, stopp. Klock 55, skifta kanaladan. Det blir bra. Mm. Och så handbroms och så ordersalen. Du kan sätta den på, medan vi väntar, du kan sätta den på tankning. Det vad vi ska för vapen vet jag inte, men sätta den på full tankning. Och så ska vi gå och hoppa upp i ordersalen. Prata med namn, så att säga. Ja. Istället för att prata med anropssidan. Men du, jag hade längre rakbana än vad du hade. Jag vet inte hur kom det. Gick upp höger, ja, eller? Du menar det tog... Ja, ner mot målet. Ja. Ja, om det är möjligt att du rullar upp lite tidigare. Jag har ingen aning. Jag har ingen... Nej, jag tycker att jag hade jag låg längre och väntade på målet innan jag fick vingen, va? Ja, sista. Du gjorde nog närmare anfall än vad jag gjorde, tror jag. Man kan ju krypa lite in på sjuan. Eller ner mot sju om man vill. Ja, men jag tror att jag kom längre ifrån målet innan jag låg och siktade, va? Ja, ja. Jag vet inte. Nej. Sen de andra, vi mötte då. De låg ju fan uppe på 1500 meter, de vi mötte. Ja, jösses. Jag var alldeles paff. För att jag tittade ner i cockpit och skulle ställa LS och lite... Eller LL. Och, ja. Och när jag tittade upp så svart så kom det två flygplan. Ja, visst. Så jag tappade dig där, så att det var nästan att jag sabbade hela, för jag var inte kapten för över fältet. Nej, jag undrar också vad det var. Nej, jag undrar också. Jävlar vad högt det var. Alltså, för vi låg på 1500 meter. De var i princip uppe i samma höjd som vi. Ja, exakt. De måste ju rolla på 1000 meter eller någonting. Ja, vi får... Nu kan vi få en häftig flightline här, alltså. Ja. Har ni fest eller? Hallå? Ja. Har ni fest eller? Ja. Ja. Men varför är vi bara fyra på linjen? Om andra håller på. De kommer väl efterhand. Här kommer en och kör fel väg. Mm. Den vägen kan så inte komma in. Så där ska man in. Inte ställa. Så. Nej, du måste köra in i. Så ser jag också ut. Jag har ingen... Det står nog... Det stämmer inte med min målning. Nej, du har 37. Jag har inte det. Vad hade du för nummer egentligen? Jag hade 61 skulle jag ha. Och när jag tyckte den så blev det en sån här flammig målning. Det funkar inte. Nej, hej du. Nej, just det. Jag gick tillbaka till min gamla. Kolla mackarna nu. Men du kan ju, ja, du testade F10, Johan 61 alltså. Ja, det gick inte. Nej, just det. Det var samma som min Victor 11 gick inte in. Nej. Jag får ta och koda upp det där. Och då om jag ser nu till vänster, de har samma hemska målning som jag hade. Det är sånt, det är bara massa fladder. Ja, då har inte du den där, för den är 57, den som står bredvid dig, och den ser jag. Det är 57 och 24 som står bredvid dig till vänster. Jag ser här. Då har det blivit något tok när du laddar ner den. Det är samma som med min Victor 11. Ja. 57. 1, 2, 3, 4. Nu är vi... Nej, för jag lade in ner den. Jag drog ner den och stoppade in den där. Hur ska jag? Ja, men det, jag gjorde likadant, men då stämde inte alla. Några skin var helt fel. Ja, just det. Då fick jag ladda ner dem en och en istället. Jaha, okej. Okay. Men så att det var skinnen tror jag som inte funkade. Kan du ha något annat? Då är vi nere. 1, 2, 3, 4, 5, 6 är nere nu. Ordet 47. Är det bara tanka som vanligt ställan eller hur det gör? Ja. Ja, det är bara att dra upp bränslet. Det är det enda som behövs. Okej.
Jag antar att det blir ett pass till, eller? Ja, vi kör väl som vi sa att vi byter. Så ni går i... Ja, vi kör lite briefing nu då, eller? Vi körde ju... Ja, just det. Jag tänkte att vi samlar ihop oss. Och så byter vi så att vi som gick i norr går i söder. Och tvärtom. Jag hittar en F15 månaden tar jag. 45. Ni hade femman som målpunkt, visst? På... Ja, femman är målpunkt på och nian är målpunkt i södra. Daniel kom aldrig med. Palten var aldrig med sen. Nej, nej. Han jobbade det. Ja. Jag trodde han skulle in. Jaha. Men det var inte så. Nej. Mm, det gick ju sådär. Du sköt allt, Micke, va? Du hade inte switcharna ner. Jag tänkte på det när du pratade, men jag hade inte tid att hoppa över på Discorden och säga. När du frågade. Vad stod nere i mitt, tror jag. Hallå, Adam. Tornet, Victor, 68. Är tanken att vi ska bara taxa ut eller ska vi ha en genomgång innan? Vi skulle ha en briefing, sa chefen. Nej, jag tycker vi samlar ihop oss allihopa om det är någon som har något att fråga om innan vi kör igång nästa pass. Det är för eftermiddagspass. Vi är på väg platsfältet för landamana 15. Mm. Vi borde ju ta en... Lasse skulle egentligen komma fram till linjen. Och... Fast låt jag rätt. De spånar in med nosjulorna. Så vi har den där röda dutten till vänster. Ja. Mitt på linjen ungefär. Inte lite upp. Så. Där ja. Så där är... Det är där de spånar in kärrorna. Det är därför han gubben där framme står. Ja, just det. Och i vilken höjd ska han stå gubben där framme? Ja, du kan titta. Den där röda knappen till vänster i nödfällningen, så att säga, där, i rutan där. Den ska vara i stort sett på linjen. Ja, okej. Där står de där. För långt fram nu då, kanske? Nej, några som står direkt långt bak. Jag står långt bak, så är jag nu. Aha. En, två, tre. De fem över, så de fem första står i linje. Ah, okej. Okay. Då står jag okej då. Ja. Makana, jag hade jäkligt struligt där i anfallet. Var det något som ställde till det för dig där, eller? Nej, det är jag som är inte familjär med grejerna, om man säger så. Okay. Men jag behöver hänga på några gånger. Så. Ja, visst. Jag bara tänkte om det, för jag strulade till ett sånt fasen första där. Nej då, det var det med jag. Dels var det ju radion. Stellan, ser du att jag har 47 på min nu? Ja, det står bakom braggen ett ögonblick. Nej, jag har 37 på dig. Ja. Hallå, tja. Tja. Fan, kul då. Mm. Ja, snygg landning här från Velvet nu. Mm. Ja, snygg landning. Ser du 55 när du ställer då? Nu har jag 55, ja. Om du vet att byta namn till 55 istället för 61. Min annan har det. Ska vi göra så att vi byter och att du startar upp och så byter jag och så landar jag. Men kan du leda fortfarande? Ja, vill du det eller?
Absolut. Det är de två sista som kommer in här nu, va? Ja, då ska vi gå norra varvet, va? Ja. Och då blir det kanal 2. Kanal... Norra varvet var ju kanal 1, va? Ja, det var ju det. Och det var därför... Jaha. Var det därför ni låg och pratade? Jag letade efter i varvet. Ja. Så var det sagt från början. Norra varvet 1 och södra varvet 2. Ja. Jaha, jag skrev tvärtom. Jag skrev också kanal 1. Ja. Men är någon som tog 55 skinnet nu också? Är det 255 nu då eller? Ja, jag har annan. Jag byter skinnet. Ja, jag har 55-an. Snälla, det här blir ju skärmet sen då. Är någon som har 57 då? Ja, det är det. Men ta 11-an du då, som jag har. Men 60 ska vi vara ledigt, va? 68 då? Ja, 68 kommer in här hos mig. 61. Men Filip 60 har du väl? Filip 60, ja, när jag vägrar ha F6. Ja, du. Men man kan han. Då, det går faktiskt gräns. vad fan säger du? Jag tror Olle 09 tar möjligtvis i så fall. Ja, Olle 09 är inte tagen. Ja, men det är en SK, den går inte att skjuta raketen. Då ska vi gå på kanal 1 igen då. Ja, det blir Olle 09. Då är vi på kanal 1, ja. Vad ska vi göra då? Nej, ska vi ta det med Kolstad? Kan inte du ta det med Kolstad ställa nu som är chef? Ja. Vi tar den alla inne här. Är det någon som är kvar ute? Jo, nu är det, va? Uno håller på att taxa in. Uno, ja. Får jag bara fråga nu, om jag går bana gräns så händer ingenting när jag trycker på LS, men om jag trycker på LMO då skiftar den ju banan. Ja, just det. Du ska inte skifta någon bana när du startar. Du startar på LS-punkt. Systemet vet var du är och vilken bana du landar på. Det där med bana gräns, det är bara för att styra tilsen. Att du får tilsen på den andra, annars så behöver du aldrig gå in och bråka det. Okej. Det är bara att ställa upp och starta. Där kommer du då. Vi måste fotografera linen, den blir lite mörkare, det var snyggare med gul 37 för den andra bilden. Jag tänkte om det var en ny målflygsdivision som jag hade lagt till. Nej, det är för de som är färgblinda, de tar gul. Det var Target 38 eller något. Chickens är vita. Har ni hejat på våra studiebesök där borta nu då, så de känner sig välkomna? Vi kan väl avsluta med att alla skjuter ut sen, så blir det kul för dem. Ja, det var en fantastiskt fin syn. Så. Men Macanan, det var ju därför det varit fel då, för jag switchar ju fel frekvens där såklart. Det är därför det har blivit lite extra struligt som mig. Jag förstår det nu. Det gick väl bra det här. Det brann ju där nere. Ja. Ja, det vart bra. Ja. Bra jobbat. Det var något ställe på mitten. Det såg så jäkla snyggt ut. Ni hade precis samma separation mellan alla rotarna och ni höll ihop. Och det såg riktigt bra ut. Men vi står lite fel på plattan. Stellan. Du måste ju sätta en gubbe där Uno är nu, som pekar in mot plattan där. Va? En kille på motorcykeln. Du måste sätta en tekniker där, som pekar in mot där Uno är nu, så han vet att han ska köra runt. Jaha! Så såg de inte så förr, peka inåt? Nej, inte där. Nej. Utan det fick man hålla ordning på själv. Det stod ju en gubbe framför. På den plats man skulle stå. Men det går ju inte att göra. Ja, det kanske går med någon sorts trigger. Att han försvinner helt plötsligt. När flygplanet kommer till. Men så långt har jag inte... Ja, men jag tänkte att han kan stå lite närmare än det första planet där. Klarat av, så att säga. Det hade ju varit kul om de hade lagt in sådana som står och vinkar in en ju. Ja, jag väntar på det på det supercarrieren. Det är ju nästa steg. Ja, just det. Och då skulle för det är de gubbarna jag har använt här. Det är superkarriärens gubbar. Ja.
Ja, kan du ställa ut dem här? Ja, de här blås finns inte på natten för då blir de spökvita. Så då står det en sån där supercarrier-kille där istället. Jaha. Eller carrier. Eller... Ska vi ta kort så får ju... Nu ska se här. Det är 55, 15, 68 får rulla fram lite. Ja, ni ska fram till den där linjen där. Men ja. När vi ändå är här lite grann, är det var bara Makanna som hade... Du sköt allt. Det glömde jag ju säga till att vi brukar köra bägge de där switcharna ner. Mm. Tittar man noga så är det egentligen den främre som fällsätt Arak. Men det är felprogrammerat så i DCS så är det den bakre som styr det. Men vi brukar för enkelhet bägge knapparna ner bara och så attack. Ja. Då går det en och en. Det var ju för att efterlikna. Sen pratar Lasse någonting om när vi flyger på låg höjd så att tänk på det, ni behöver ju inte ligga kvar uppe i flanken om ni får en frånsväng, utan ni kan ju svänga i planet. Så ni slipper att hålla på och lyfta upp kärran. Ni behöver inte ligga på ögonmärken på låg höjd så att säga. Utan man tajtar till det lite grann och flyger lite tillämpat. Var det något annat att kompola sig? Det var inte. Ja, också det att är man rote så är ju tvåan, han är ju rote. 18, ska, 18 och 14 ska krypa fram. Un och 18. Jag har kuperat. Ja, har du. Okej, då startar leder fram. Och det är att inom roten så vet ju Viktor 11, 1 och Viktor 11, 2 då. Alltså, tvåan heter ju 2 så att han har ju inte sitt eget. Aha, okej. Okay. Mm. Eller heter det va? Så roten har Viktor 11, 1 och 2. Okej. Så den som leder roten, det är hans nummer på senare som styr. Vad händer nu? Är det någon briefing eller? Nej, vi sitter och bara snackar om det är någon som behöver någonting. Annars så är det bara att tanka upp och så byter vi så att vi som var i norr ligger i det södra varvet. Går ut mot brytpunkt 6, 7, 8 och målet på 9. Mm. Och så kör vi högervarv. Det blir rätt. Hur ska vi göra då alltså för att navigeringen ska fungera? Ja, du trycker in 6:an. Du ska till 6:an. Okay. Och sen sköter den sig själv. Ja. Okej, okay, jag förstår. Ja. Och så... Jag vet inte, det var... vi hade problem med att Velvet inte hade SRS va? Så att vi var ju över på Discord här och... Det var väldigt mycket snack där och det kom in folk och frågade vad vi gör och så vidare. Ja, Discorden ska vi mjuta normalt. Ja, jag råkade att inte gå ifrån Discorden heller. Så det, bland annat så snackade ni en gång precis när jag skulle säga Velvet som inte hade navigering när han skulle ta upp. Så det var väldigt sen upp då. Men det var ju mitt fel att jag var kvar på den där. Men vi hade en bråk med SRS. Sen tycker jag... När man rollar på toppen där, på jakten så gjorde vi annorlunda. Där rollar vi snabbt. Ja, men det tillåter inte DCS för då kommer siktet att hoppa. Vi gjorde inte alls sådana här anfall. Vi svängde ut på 10 och tog upp på 5,5 och började rollen redan på 200 med helt andra värden. Men det tillåter ju inte DCS så att säga, för då kommer siktet att hoppa. Okay. Det är därför. Det hamnar i källan. Ja. Nej, men för gör man en långsam roll är det svårare på 2:an, 3:an och 4:an. Det gäller liksom, vi rollade snabbt. Så liksom då byter man sida blixtsnabbt så att säga. Ja. Utan att försöka följa med. Är någon som inte har kuperat? Ja, jag har inte kuperat. Jag har inte kuperat heller. Ta Markström först. Jag tänkte åka iväg snart så att jag får kupera. Ja, vi har ju tankat och laddat. Ja. Men jag tänkte på det, ni kan väl prova och köra en snabb roll på något av passen och se om det fixar sig med siktet ändå. Ja, men det vill ju till att man som rotorchef också har tag på målet då. Ja. Har vi träffat några mål eller? Ja, några, men det är inte en övning det här för att träffa målen. Att skjuta en raket är bara på skoj. Jag hade en tanke att vi inte skulle ha någon last bara för att folk inte ska ligga och jaga målträffar och långa dykningar och ta upp senst och allting sånt här. Det är inte det som är ändamålet. Det är förbandsflygningen som är ändamålet.
Men den södra målbilden ser ganska bra ut tycker jag. Ganska samlat. Även inte det var syftet så. Jag träffade det första så. Jag tycker det är, som du rollar, ställan är till lugnt och fint. Det tycker jag är det bästa sättet med det här systemet som vi har. Va? Det här är faktiskt spel, va? Det är ju inte verklighet. Och, nej, och att tänka på systemets begränsningar. Drar man hårt där så åker siktet. Vi har ju några gånger haft, när vi fällde bomber, att man får ligga och vänta i 2 sekunder innan man ser siktet ens. Det åker neråt. Men det är ju bara test. Det är bara att testa. Hur är det nu? Ska man slå in 90-99 och 9 på 6an nu istället? Eller på 9? Nej, ja, 9 det la jag in från början på 9an. Men det, du behöver inte göra någonting om du har matat det en gång. Ja, då får jag bara slå in 9an på 9an då så att säga. Ja, just det. Slå 9an på 9an. Ja. Nej, kan vi åka iväg tycker ni? Eller? Ja, vi är redo. Ja. Då ser du, Fonsson, är du klar? Klart. Är 15 klar? Då kan du lämna lite spår och ses på kanaladan då, ställa. Ja. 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 Vi kan nog anmäla först på kanal 1. Eller kanal 2. Kanal 2. Men vad är det? Norra slingan är kanal 1? Eller? Ja, ska vi köra nu då? Det är det. Det är ettan för oss. Bra, då är uppfattat. Man kan han... ska vi också hoppa över då? Ja. Ja. Gallo, vill du köra radion eller ska jag köra radion? Ska vi hoppa in och en kanal eller vad sa du? 14, då tar jag radion där passet då. Okej. Tar vi nu. Vad sa du? Ja, då kan jag ta en Discord-kanal då. Ja, men då ropar jag upp att vi är klar. Du är laddad, klar va? Victor 24, tack så mycket. Då taxar jag först alltså. Följer du bara in efter mig här. Nu slår jag på B1 och då ser jag att vi ska göra en vänstersväng efter starten. Ser du det? Slå över till LS. Ja. Och du ska leda nu. Nej, längre. Vi startar som att jag är ledare och sen byter vi luften. Ja, vi fick start va? Tornet till Vic 24.
Full gas. Full gas. 3, 2, 1, start. Så. Och då går du före mig och så går du mot ettan. Var passerar du? Kontakt. Oj, jag kommer ju, alltså du kan inte spätta tredje. Ja. Se om jag hinner i kapp. Ja. Och nu tar du ut till höger innan anfall. Så 30 grader till höger, är du med? När du bryter upp så bryter du upp. Och sen in höger för att du ska ju göra en vänstersväng. Vänta, för in upp och så in vänster för att vi ska komma ut ur vänstersväng. Kan du se det framför dig? Ja. 20. Bet rakt fram för och det är cirka 2 mil. Ja, du ska ju... Du ska ta ut riktningen till höger när vi går in mot målet. Är du med? 30 grader. Och sen ta upp och så sen gör du ju en inbrytning till vänster. För vi går ju vänstervarv så måste du bryta upp och så gå över till vänster. Är du med? Det är därför vi bryter ut till höger för att vi ska ja, precis tvärtom. Det du kände sist fast precis, tvärtom. 55. Bryter till höger och får en separation på 30 grader. Det är ungefär halva bredden på frontrutan till vänster. Så bryter du rakt upp 20% uppåt. Och så sen när du känner att du har fått lite höjd, då går du runt. Gör så gott du kan. Men två är på plats i alla fall. Tänk bara att du inte ska ligga på tredje stegs EBK för lång tid efter att ha alltså kommit ut ur anfallet. Se, det är två andra där, ja. Vi ska slå över till kanal 2 också på så att vi slipper det. Ett, ja, just det, för vi är i den här varvet. Ja. Då kan jag anmäla när vi går in mot målet för första gången. Sköt jag dagen. Här ska du ta vänster. Victor 09, är du på ettan? Victor 09 från tornet, när du ropar på din specialkanal så hör jag dig på 225 MHz. Nej, det behöver du inte göra. Utan det kan vi göra sen när vi är på varvet. Så gå mot den här B3-an. Du har tid att göra det när du går mot B4 här nästa. Så bryter du mot B4 så att du kommer in mot den ganska snabbt. Vänster. Ja, men det är lugnt. Jag hänger med. Jag ligger klistrad på dig.
Nej, det behöver inte vara fega för det, den ska. Det är mitt jobb att hålla efter dig. Om du hinner så kan du lägga om den till en punkt efter du har svängt den här. Så du... ah. Kör du VR eller? Ja, fan. Ja, ja. Det är snabbt gjort. Du är duktig. Victor 01. Jag läser det femma. Vid 15 så börjar det dra ut och vid 8 gör du upptagning. Så du kan börja vid 16. Vänta. Roten Victor 24, 17 km till mål. Ja, vid 15 så drar du ut till höger. Och så vid 8 då gör du upptaget. Ja, det kan du göra. Det är du som är rotechef, du gör som du vill. Ja, kör du. Du bara kör ditt anfall. Ja, det är mitt jobb att bara följa. Tänk på att dra ner farten när du kommer ut. Ja. Det har varit ett bra anfall. Det är stressigt. Var lite sen ur gången. Du ska ha skjutit lite tidigare. Men... ja, Victor 09. Vi svänger upp mot målet. Ja, du glömde ställa en brytan. Ja, den ploppade alla. Ja. Men då har du ju några varv till i alla fall. Ja, det blir bra. Och sitta längst till höger då. Ja, men det blir bra. Om du tittar ut till höger nu så ser jag att jag är med. Är du med? Roten, så att det är liksom... det kommer. Det är bara ett antal flygtimmar så kommer det där. Det är inte, du ska inte tro att det är jättemycket heller. Det kommer gå fort, vet du. Men du upptäcker snart... ja, du upptäcker snart att det är lättare att ligga etta. Du gör ju bara din grej och det är bara jag som ska försöka hänga på. Du behöver liksom bara kolla på båtarna och kolla att du är en båt, två båtar, tre, typ. Och sen anfallet, är du med? Så på det sättet är det ju lite enklare att ligga etta. Så den svåra uppgiften hade du ju förra i anfallen. Den jävla sidospegeln, ja. Och kolla, man kan ligga som jag ligger nu också. Alltså vi är ju i combat nu, så då ska man inte ligga supernära egentligen. Så det här är en bra formation också.
gick inte speciellt bra, tycker jag. Han är av sig själv, Lars-Erik. Okej. Okay. Ja, nu ska vi se, då ligger det där. Då är det nästa i målet. Men om mycket mer än så här som jag ligger nu, då ska man inte ligga. Då blir det skitjobbigt om man ligger längst bort än så här. För man ser inte hur ettan gör liksom om man... Ja, vad beror det på då? Man får problem med att ettan försvinner in i huvudbågen, ja, och sådana där grejer. Men nu tappar det helt. Välvet och Uno, ni häng på oss då, annars så kan vi köra grupp istället. Inte snälla, Sherek. De pikar honom. Roten Victor 24, 20 kilometer till målet. Ja, då gör du. Vad sa du? Roten Victor 24, 20 kilometer till målet nu. 17. Som du känner bäst själv. Sen där kommer 10. Det är 2 kilometer kvar till upptag. Ja, du behöver egentligen inte säga något. Det är bara göra. Ni får jaga en kappa i så fall, sitta på FT-kartan så kan hänga på om ni vill. Roten Victor 68, tornet. Roten Victor 68 på flygradio 24. Jag är bara lite efter, men jag... Kom igen, tornet. Där har vi det. Det var jag avsikt att ansluta med Victor 09. Så nu, du behöver inte säga någonting med anfallet, utan du gör liksom din grej bara. Och så lite mera upptag. Du kände att det blev grunt, va? Att du kom in lågt. Så lite mer upp i nosen och så ut. Säger jag som är tvåa här nu. Det är någonting, man får liksom en feeling för det till slut. Och det är den här förbandsflygningen som man ska träna mycket, för när man kan den då blir allt annat lätt. Så jag försöker febrilt ligga på din vinge, men det är ju inte lätt alla gånger. Victor 09. Alltså vissa dagar då är man duktig och vissa dagar då är man inte alls något duktig. Det är dagsform. Nej, men alltså jag tycker att jag har olika dagar helt enkelt. Sen om man hela tiden ligger på höger plats, då kan man göra en liten fule som man har trackerat. Det är att du tittar lite till höger och uppåt. Och så nollar du där. Då får du liksom en ganska behaglig position att titta på ettan. Är det med att du behöver inte... Man blir inte som en svan i nacken.
För du ser, jag vinglar ju här uppe, ser du? Vi ser, då är det målet nästan. Vad säger de andra? De säger påbörja en anfall, säger de. Kanske vi ska säga som de säger. Vi är ju egentligen tre i det här varvet, men vi är bara två som säger till dem att vi... Nej, gör inte det. Utan do your thing bara. Känna liksom hur skönt det är att vara gruppledare. Eller för rotig chef. Bara komma in i din bärfan så jag kastas runt lite. Rota vikt 24 på början. Har vi ett antal kvar då, va? Viktor 55 påbörjar anfall. 55 då. Jag kan köra ett varv till. Du är alldeles för lågt. Du ska upp med nosen rejält upp i luften. Är du med? För du ska upp och när du tittar då ska du liksom... Du ska bara titta ut genom rutan så ska du se målet när du kommer runt. Är du med? Det finns en... Det finns liksom en tanke bakom galenskaperna. Det är att när du kommer upp ska du bara titta till vänster. Då ska du ha målet direkt till vänster. Det är ganska mycket att svänga när man anfaller högra delen av målet. Det är ju så pass brett också. Ja, du kan ta upp tidigare också. Du behöver inte vänta tills det är 8. Du kan börja på 10. 55-2 går du fram. Alltså jag som är rote 2 ska ju bara titta när du sticker upp. Det är klart, tänker du sticka upp när det är 15 km, då kanske du får säga till. Men egentligen, jag ska bara se att du sticker. Jag klagade på Stellan häromdagen för att han inte sa något. Han sa, men du ska ju se när jag åker. Han har ju en poäng i det. Det är ju jag som är rote 2. Jag ska ju liksom bara ligga klistrat på dig. Det blir nästan lättare ju mer du tar upp, är det med? När det går så grunt så blir det blir nästan svårare. Du gör det svårare för dig själv. Men Uno, på jakten där, ni gick väl lite mer rakt på målet också. Vi har ju ganska stor sväng ifrån i den här anfallet. Brantar upp tag och så testar du det den här gången. Men som du tittar nu till höger, då ser du mig stridsformerad på dig, ser du det? Ja, det är ju 32 det. Jag tror inte 37 gjorde så där faktiskt. Jag menar lansen och vingen. 32 och 37. Men vad vet väl jag, en enkel spaningshörna. Så kollar du bränslet, att du kollar vad vi har. Vi har 50 nu ungefär, va? Och då när du ligger som etta, då ska du tänka att om jag har 50, då har tvåan 40. För det kostar alltid mera bränsle att ligga två. I och med att jag justerar fart fram och tillbaka, så går det mera soppa för mig.
Jag hörde de gick just in på anfallroten som var för oss. Ja, du behöver ta det lite lugnt bara. Du kan bara dra av lite grann. Men jag tror att det är så pass långt emellan oss här. Ja, det är ingen fara. Det är ingen fara. Tappade bara för att jag tittade ut. Victor 09, insväng mot målet. Där nere, okej. Kliv ut lite mer också så att du har ordentlig brytning åt sidan. Mer. Så där går det över. Jag börnar nu. Sväng. Jag väntar in dig, vet du. Ja, i det läget så när jag hamnar på vänstersidan måste jag ju ligga under dig och vänta in din sväng. Så att vi inte kolliderar. Var du med på att det var det jag gjorde? Ja, det bestämmer du. Vi kan gå och landa. Ja, då kan du leda. Vill du göra det? Ja. Se. Då slår vi över till Adam. Så nu har jag bytt till Adam i och med att vi är för avsikt att vi ska gå härifrån. Och då ser du, om vi slog in Adam så har vi ju 35. Så det är lite tidigt att anropa just nu. Vi har sagt att som regel så anropar man tornet 15 ut. Men för att ge honom lite tid och sådär så... Jag tror att han kommer ge oss bana 15. Så sikta på att ligga till vänster om banvektorn. Så att vi kommer komma in från land. Jag kan ge honom tips nu redan så att han kan börja leda oss. Tornet till roten Victor 24. Roten Victor 24, bara kontakt. Fortsätt på kurs och stig till 1000 meter. Rak kurs 1000 meter. Ja, då ska du upp på 1000 meter. Så det är bara att stiga. Han vill leda oss över basen. Så du byter inte kurs. Du ligger kvar på den här kursen mot basen. Åruten Victor 24. Ni är klar inflygning bana 15 via plats. 1000 meter minus QFR 1010. Roten Victor 24, bana 15, det är klart. Då kan du ta ut vänster ordentligt. 15, så vi är på den här in, men vi måste vänster ut. Kom igen nu, sväng vänster. Så. Nej. Han har ju gett oss 15. Ja.
så kan ta ut ordentligt här. Och så. Nu, höger sväng. Höger. In mot banan. Då tar du ner fart. Ta ut stället också här. Få ner farten här. Är du med på att din sväng kom för sent där? Nej. Tornet roten Victor 24. Roten Victor 24, vinden höger 10, cirka 5, bana 15, klart landa. Klart landa. Då ska vi se. Då tar du vänster sida, jag tar höger. Okej. Du ser mig, ja. Ja. Jag kan inte gå långsammare så här. Det är vi kommer. Jag vet inte varför, men jag gillar att ligga på lite reversering. Så man får ner farten lite grann bara. Och så istället för att bromsa, för jag tycker att den har den här tendensen att den vill låsa bromsarna. Och... ja, du hade tänkt gå över basen och gå runt i vänstersväng. Det fattar jag för sent. Jo, det är jag också nu. Det är så man egentligen gör. Visst var det så du hade tänkt göra? Ja, det är nog egentligen korrekt att göra så. Jag misstolkade... vad heter han? Jag misstolkade Elias där. Jag är alltid het på gröten, vet du, att gå in och landa. Det jag gör när jag tittar på kransen, det är när jag tar ut svängen. Är du med? Det är att när man ligger, som vi gjorde på väg att göra en grävande sväng. Det är att jag tittar. För jag vet ju att bana 15 är ju den vi siktar på. Och när vi kommer på tvärsen mot basen, då skiftar ju den gula markeringen mot 15. Och när det är cirka 20 grader kvar, i det här fallet så hade vi varit... räknat ifrån andra hållet. Alltså när det är 20 grader till att den ska slå mot 15. Då kör jag igång svängen. Är du med? Och för att då när man kommer in på 15. Då ska banan liksom linjera upp så där. Du, tänker du ställa på linjen där? Ah, ja. Är det några i luften överhuvudtaget? Jo, det är några. Jag tror jag vet inte om Stellan vill att vi ska ställa upp oss på linjen. Eller tänkte du hoppa ur bara? Ja, ah, gör en 180 där. Det är svårt att se vad man ska skjuta på. Det är ju massa mål ju, eller massa punkter. Så går du in där och så ställer du längst bort. Okej. Okay. Så första platsen.
Fördelen är ju att när vi sen ska köra bomber, då är det ju egentligen samma. Det kan väl välvet ta då. När vi kör bomber sen, då är det ju samma teknik. Men du är duktig på att flyga. Du kommer att fixa det här galant. Nej, men herregud. Vi har ju... Vi ska kolla hur en del flyger. En som är skicklig utöver vad jag trodde, det är ju Velvet. Det är riktigt skicklig på att komma in snyggt. Med tanke på att han är ju rätt gammal ändå, men han har ju full koll på det här. Du ställer på första platsen. Du ska stå till bortanför den tanken som är längst bort. Alltså av det som ställan har ställt upp. Där blir det nog rätt, ja. Ska se, för den som har ställt där borta, allra längst bort, det är brandkåren. Så tar jag här. Nu ska vi se, du ställer det på vita linjen, va? Ja, de är inte... Det var ställan ställdes upp på den svarta. Vi kanske ska ta den svarta. Jag hade någon idé om det. Vi kör fram till svart. Det är ju ställans uppdrag som vi gör som ställan. Ser att det funkar rätt bra att titta på luftintaget? Se där. Nu gick det efter luftintaget, va? Nej, det gick ju... Men det funkar rätt bra. Det blir några centimeter nära. Nu ska vi se. Ska vi begära Markström, kanske? Ja, tornet från Victor 15. Då befinner vi oss på 30 meter från basen. Ska landa. Victor 15, good out, rada kontakt. Klar mot fältet, 1000 meter bibehållet. Q4, 1010. Jag fattar Victor 15. Ja, jag får inte kontakt med... 55. Får du kontakt med markpersonal? Du, vart landade vi? Data. Ja, de svarar inte mig. Nu svarar. Så. Ja, tyckte du? Tyckte du det var svårt, eller? Man får ju något som kallas för helmet fire, om du har hört talas om det. Ja, det finns flera ord för det. Task saturated är ett annat ord. Och det är att man tänker så in i helvetes mycket på en massa grejer som man börjar bli efter i loopen. Alltså typ att om du någonsin kände inför anfallet att du satt och funderade på upptaget medan du var på väg in mot målet, eller att du ja, och då är man börjar nära liksom vad man fixar och processar. Då blir det som att man hinner inte ta in allt. Och då Men det är en träningsfråga vad det gäller det här spelet. Att ju mer tiden går, desto mer kommer du upptäcka att flygningen kommer liksom att
bli second nature. Och då kommer du, helt plötsligt kommer du komma till en punkt där du inte känner av att du flyger ens. Du tänker inte på att du flyger. Utan alla de här grejerna som att man osäkrar inför målet och allt sånt där, det går med automatik. Så att, men det kommer att komma. Nej, men det är inte så farligt liksom. Det kommer. Jag vet ju för att jag har ju problem med ledern, va? Så att ibland tar jag värktabletter och då är problemet för mig att när jag tar värktabletter då blir allt svårt på någon vis. Så att det är ju folk som inte har testat att flyga DSS, de fattar ju inte att det är väldigt mycket att hålla reda på. Och det är det som är så kul, för man tänker inte på något annat än just flygningen. Slipper man tänka på allt annat elände. Det är som en meditation, brukar jag säga. Man kan vara ordentligt trött efter man har gjort en sån här övning. Alltså mentalt att man... Det är lite grann så. Du kan kolla nu. Vilka är det som är på väg in? ProPilot och Ponsam. De är ju duktiga båda två. ProPilot lite efter. Så klicka på Ponsam och så trycker du F2 i F10-kartan. Och då kan du följa den du har tryckt på. Du ser att Ponsam, han ligger ganska stabilt för inflygning, ser du det? Och de kan mycket väl ha beslutat de här två nu att de inte landar i rot utan att de landar var för sig. Men kolla på hastigheten på Ponsan nu. Han ligger stabilt på 280 på inflygningen, ser du det? Och så vid bantröskeln, då brukar Ponsan, han brukar dra av. Han brukar ha 270 när han sätter hjulen. Ska se om det blir så för han den här gången. Han kommer in hot, ser du det? Ponsan brukar inte komma in så här hot. Ah, han vill hålla undan för... Han gör det för att vara snäll. Är du med? Han gjorde det för att hålla undan för ProPilot. Så nu kommer ProPilot och han landar i 260. Lite långsamt och då får han studs, ser du det? Sweet spot är 270. Men du ser att han får till en snygg AD-bromsning, ser du det? Ska vi se. Då kan vi följa... de två är ju som klistrade. Så då kan du titta på Pakistan. Om du hinner fånga honom. Ja, han flyger VR också. Nej, jag kör det för mycket track. Men jag har legat med McKinnon förut och han är jävligt stabil. Så om du väljer McKinnon och kollar på honom så ser jag att han ligger ganska nära Pakistan. Och där ser du, kommer brytningen. I och med att han kör VR så ligger han ganska bra i svängen där. Det enda man får hålla koll på det är när stället går ut, för det måste man synka lite grann. Där ser du att han får ut stället nästan exakt samtidigt. Pakistan gör det rätt tufft för McKinnon att hänga med här. Ja, han kom in för högt.
high and hot brukar man säga. Högt och fort. Där, han ska inte ligga på 500 km i timmen där, ser du? Han kommer få svårt att blöda av farten. Men det är ju inga problem att fixa det med banan. Det är det ju inte. Men det var en liten rallysväng han gjorde där in. Ser du det? 330 nu över bantröskeln. Det är rätt fort. Men som sagt, det är ju inga jätteproblem. Det är ju bara dravgasen. Och... Nu är han nere på 270. Ser du det? Men kan han fick dra av för han tyckte han kom in lite väl hot där. Då ska vi se. Vilka är det som kommer här näst då? Ska vi se. Då är det... Jag skulle tippa att väl... Nu ska vi se, vi har två rotare i luften. Kolla! Viktor 11 nu, ställ han. Kolla nu hur han gör här. Nu ska vi se. Nu ska vi se, Stellan vill gå med vind, ser du det? Stellan går in på medvinden längs med banan. Yes. Så han är... Ja, de säger alltid vänstervarv, sa de ju. Men vi, för du ser att J34 och Velvet, de anfaller ju målet fortfarande, så de är inte på väg att landa. Så om jag tittar nu på de här, jag har valt Stellan. Stellan är ju väldigt trevlig att flyga med, för att han är väldigt ska man säga, förutsägbar. Jaha, nu har de slut på soppa då. Nej. Men det... Det är ju bra att göra det om man tycker man är osäker. Man kan använda 15 graders markering på i cockpiten när man landar. Jag vet inte vad de gör. Ska de gå rakt in på bana 33 nu? Har de sånt om soppa? Vem är det som flyger med? Det är Lars-Erik som flyger med Stellan. Tror det. Vad gör de andra? Ah, är det Velvets montomsoppa? Går han rakt in där då? Han har stället ute, han har för avsikten. Vad gör han? Men du säger han har ju bränslebrist, men han ligger på EBK. Men du säger farten är ju inga problem, han ligger på 350. Så. Det kanske inte var han som hade bränslebrist, det kanske var Velvet som hade bränslebrist.
Eller rättare sagt, det kanske var Uno som hade bränslebrist. Nu ser de komma in här. Då går jag tillbaka och kollar på ställen. Okej, låter han få. Men hans rotekamrat hängde inte med på stället där. Så han gjorde en overshoot, såg du? Han är rätt duktig på att flyga, visst? Nej, Stellan är snäll. Han såg att Lars-Erik hade lite problem med stället där, så han drog på EBK'n så att... Det kan man göra när man... När man känner att man ger kommandot öka kan du göra. Och då fattar ettan att nu kan inte tvåan flyga långsammare. Så nu ligger de ju rätt stabilt, så är det där ute. Ska du se 360 km i timmen, ser du det? Kolla nu vad Stellan gör med sin fart här. Nej, det är Stellan. När han flyger så tror man att det är AFK, men han ligger så stabilt så det är inte det. Kolla här nu, 270 km innan tröskeln, perfekt vinkel rakt ner, ser du det? Och Lars-Erik lika så. Och så AD-bromsningen där. Det är synd att... DSS gör ju att landningarna blir liksom sämre. Förresten, vi kan gå över i lektionssalen. Hallå? Alla undrade om Stellan flög med AFK, men nej, han brukar alltid ligga så stabilt. Mm. Han kör aldrig där, va? Nej, tror alla han gör det.
Är någon som använder AFK? Nej. Ibland. Jag använder aldrig AFK. Alltså när, om du använder AFK. Om du är ganska tom och du lägger den på pricken på S-sit och lägger den precis i början på banan med lite halvlång final på AFK, alltså då ligger den ju precis på rätt hastighet ner. Alltså. Mm. Jag tänkte på den när vi gick tidhållningen. Men du drar inte handtaget, du klickar bara 15 graders markeringen väl? Ja, det kan du göra också. Kan du köra på den också, men det behöver du ju inte. Men drar men du handtaget? Du, ja, du menar reverseringen eller? Nej, men AFK, det är ju automatisk farthållning. Ja. Det är när du lyfter på hela spaken. Ja, precis. Ja. Brukar du göra det? Ja, ibland. Ja. Men det känns ju som att grundinställningen för tidhållningen Mach 0.45, den stämmer ju med AFK. Om ettan ligger på AFK. Ja, kanske alltså. Verkar som att synk på det. Då kan de andra reglera lite. Mm. Kanske, jag vet inte om man... Om det är så eller inte. Ja. Men den ändrar väl sig. AFK är väl 0.55 när du flyger och sen får du ner ställen. Ja, då lägger den sig i landningshastighet. När du då går den ner. Ja, då går den ner. Den känner ju av då hur tung du är och allting. Ah, den ligger och balanserar mot det. Ja, och då är det viktigt som den kör på. Ja, då förstår jag. Mm. Ja, så att därför så blir det ju, om du vill göra en kort landning. Du kommer in med hyfsad bra final och du ligger precis och har pricken på banänden där du vill sätta maskinen och du har rätt alfa och allting där. Ja. Då, och du är ganska tom, då kan du ju hålla 250 knyck och så bara... Och så lite broms på hjulen när du sätter det så reverseringen går i direkt. Just det. Då kan du stanna rätt kvickt alltså. Ja, det kan man ju verkligen. Fast vad jag har hört så var det ju väldigt få som använde AFK vid landning, utan den gick de ju på känsla. Ja. Stellan sa, jag tror Benke sa också att den blev så orolig emot dem. Ja. Den värvade upp och ner hela tiden. Det tycker jag man känner även i DCS. Ja, den kan fladdra lite. Jag håller med om det. Jagar alfa så mycket. Ja. Nej, så att... Mm. Och så får backa lite. Riktning, mittåt. Mm. Vad sker, Erik? Det ser så jäkla coolt ut med de här fenomenen. Vem är det som flyger 68? Det är Velvet. Kan du dra fram lite till den svarta linjen med hjulet? Jag har stängt av. Jaja. Ska jag starta upp igen? Ja, det är mer om vi ska ta foto, tänkte jag. Ja, men då kan jag utmärka mig lite. Ja, det går bra. Det var teknikern som gjorde fel där. Ja, han sa jag skulle stanna där. Ja. Ja, snyggt. Mm. Så. Nu är det kaffe. Ja, nu är det kaffe, ja. Det var jävligt kul här alltså. Vilken jättekul övning. Ja, det var det. Elias, lyssnar du eller? Ja. Jajamän, det var... Du är fantastisk i tornet. Du har gjort tack för insatsen. Ja, skitsnyggt verkligen. Det blir en helt annan dimension av det vi gör alltså. Ja, jag gör mitt bästa. Jag tycker det är rätt roligt faktiskt. Jag pratade med min moster en halvtimme här i förmiddag, så hon är flygledare i flygvapnet. Så jag tänkte snappa upp lite av de här gamla. Alltså när vi flyger civilt så är vi ju vana vid vinden i grader och så här, men... Mm. Som jag har förstått det så hade ni relativ vind då och i kilometer i timmen väl? Ja, det är riktigt. Relativ vind då. Istället för 2 fel. Fan, kan han varit skadad någonstans? Nu är det någon som håller på och smiter. Jag ska bara visa dem. Oj. Du visar publiken. Just det, korvgrillningen där väl? Ska du stegra också åt dem? Oj, oj, oj.
Där kommer det. Oj. Du skulle vara med på fotot för att vara lite snäll mot den där nu, tror jag. Ja. Okay. Flyger du med en F6-maskin, vad kan han? Ja. Det är straff. Kör över den där gubben där. Här stod han. Han är lite envis, den gubben. Han vill inte gå bort. Så där då? Jag vet inte varför han står här. Det är någon som skjuter ut nu. Nu jävlar hans. Oj, oj, oj. Ja, där är en där. Ja, just det. Vi skulle gjort allesammans samtidigt här. Som att kasta mötarna. Ja. Stellan, snyggt. Vilken jättefin övning, verkligen. Ja, kul. Kul, givande. Mm, jättebra. Mm, verkligen. Sen så småningom, nu får vi köra lite annat, så kan vi ju köra det i skymning. Mm. Nej, inte mörker, men mörker går att flyga, det har vi testat i veckan. Men skymning går att flyga. Mm. Kan man ju fälla bomber här. Ja. Nej, men nu får jag köra lite tillämpat ett tag. Mm. Ja. Jättebra. Nej, det var kul. Jättekul övning, verkligen. Ja, det var roligt att se. Ja, jag håller med. Det var kul att ha ett torn som styr och ställer när vi är så många på linjen. Men det kan ju vara, det är nog inte fel heller, så det inte blir att flera ligger i varvet liksom, och man kan sköta separationen lite då. Ja, visst. Jag tänker inför, jag kör gärna detta flera gånger, för jag tycker det är riktigt roligt. Men du gör det riktigt bra, Elias, verkligen. Det blir, jag tycker radiodisciplinen var mycket bättre ikväll också. Ja, men det tyckte jag ni var riktigt bra på det här med liksom, vad som ska kvitteras. Vi blir bättre och bättre, va? Helt klart, det är skitkul att höra. Och sen att inte rotet tvåan säger någonting, utan man låter rotettan ta dialogen med tornet och trafikledningen och sen så... jättekul! Det blir ett lyft på det här, verkligen. Ja, det var roligt. Det man märker är ju att man tycker man har hört det här snacket hur många gånger som helst när man själv har suttit i planet. Mm. Men fan, nu när man väskar var den som pratar i andra änden, så man tycker man hänger upp sig liksom. Men det är kul ändå. Där är ju en sak, det där med rotetvåan, det är ju trycket. Det ska rotetvåan också kvittera. Okej, okay. Okay. Roten Viktor 11 så kan tvåan säga då Viktor 11 2010 till exempel. Mm. Och nu flyger det ju samma QF-Erik hela tiden när vi flyger, och det blåser egentligen ingenting på servern, men jag tänker att jag drar till med lite sådana för att det ska låta kul, men... Mm. Ja, jättebra. Det var riktigt bra gjort. Men skitroligt, det såg som sagt riktigt roligt ut, det såg riktigt bra ut. Jag har kört varvet ett par gånger med Stellan, så jag har känt på det själv också ju. Så därför tänkte jag att jag kan ta tornet denna gång. Ja. Det blir ju, det är kul om någon som kan det gör det, så det blir liksom seriöst. Det blir jätteskitkul, verkligen. Du får ta det är bara frågan vad vi ska hitta på nästa vecka sen. Det fixar Stellan, han har många idéer. Det får han ändå loppa in på. Men ja, du har gjort den här linjen jävligt snygg, alltså, det måste jag säga. Det blir superproffsigt. Ja, jävligt bra. Alltså, är det inte nästan dags för lite instrumentflygning snart också? Jo, absolut. Jag har sagt det. Vi pratade om det stället att köra i riktigt dåligt väder med tillslandning och lite grejer. Det är jättekul också. Det skulle faktiskt kunna vara en bra grej att köra nästa vecka. För det kräver inte så jättemycket förberedelse heller, utan... Kör navigations... Runda i minima väder. Precis. Ja, men lite antingen dimma eller mörker och tillslanda lite och så. Mm. Det är ju skitkul. Det är så tokigt faktiskt. Till slut så sitter vi och kör parlandningar också. Ja, det var det häftigt. Elias, det var en utmaning. Ja, på grundlinjen, något av glidbanan. Öka hastigheten. Det vore kul. Ja. Vi kan sänka någon båt i dåligt väder och mörker och så komma tillbaka och landa i. Ja, det är också en bra grej faktiskt. Det blir lite mindre svårt än när man ska anfall med raketer som vi tydligen gjorde här omkring. Mm. Vi kan också köra BK-90, det är också kul. Ja, det är bra. Ja, men svinbra. Kul initiativ. Ja. Mm. Hörru mina herrar, jag får önska en trevlig kväll och tack för den här övningen. Ja, jättetack Stellan.
Ja, verkligen. Vi får höra. Ja. Får vi göra? Ja, tack. Trevlig kväll. Trevlig kväll. Åkerserven. Balang. Den håller riktigt bra faktiskt. Det funkar jättebra ju. Ja. Ja, det var ju inga lagg eller någonting. Jag har en sån här 250 lina. 250 ner och 100 upp.